Dit is echt een mooie botsaai. Ik heb het wel. En wat botsen. Kom maar goed. En dat klopt voor je eerste mannen.
Va? Vad fan, du har den här jobb. Ja, han med öl. Satan, vilket jävla rally det kommer att bli. Däck spränga legar i farten. Det är en fin. Jo, det är en fin. Ja, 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 det är en fin.